kvällens största begivenhet var nog ändå återföreningen av de fyra skådespelare som blev odödliga genom tv-serien Saltkråkan. Stina. Pelle. Malin. Melker. Ni har alltså inte träffats sedan serien spelades in? Nej, i princip inte. I alla fall inte tillsammans. Nej. Hur känns det då? Det är kul. Kul att se dem. Alltså nu så, du är journalist idag. Identifieras du fortfarande med Pelle när du träffar folk sådär? Ja, det händer någon gång sådär. Det gör det faktiskt. Så det här får man väl leva med. Nu har det gått ett par varv för mycket liksom. Ja, nu är man ju kult, nu är man historia. Ja, det är mina barn säger, mamma, du är ju kult för fasen, det är ju kul. Och då börjar jag inse att det är kanske roligt när det liksom är tredje generation barnbarn som börjar se. Jag har inga ännu, men det finns ju liksom barnbarn som ser. Hej då! Kan jag ta en bild på dig innan du